Ja, hallå igen då, matteelever Vår skola. Vi är tillbaka på kvadratrötter del 2. Och vi har lagt kvar den gamla layouten men även lagt med en miniräknare så att vi ska få chansen att kunna slå lite rötter, de här som nu inte går jämnt ut, för det är ju faktiskt de allra flesta som det gäller. Men vi ska först titta på lite grann det här med sifferföljder, för det finns lite grann att komma på här. Jag tänker att vi börjar att titta på roten ur 64 som vi vet är jämn. Om arean av kvadraten är 64 så är sidan 8, och detta vet vi. Men vad skulle nu hända då? Vi vet ju att 8 gånger 8 är 64. Skulle jag nu ta och titta på roten ur 6400 istället, så kan jag faktiskt slå den här då. Så, och så slår vi på rottecknet som är där, och då ser jag att den blir ju 80 här. Och då kom vi ju på innan här att när jag tog kvadrattal, 8 gånger 8 är 64, så tog man 80 gånger 80 och då fick man samma sifferföljd men 2 decimalsteg förflyttning. Och nu kommer det här fina tillbaka igen alltså. Så att när jag flyttar 2 decimalsteg under rotmärket så flyttar jag bara 1 decimalsteg här. Och detta är alltså ingen slump, utan det är en fantastisk regel. Så när jag nu går från 64 ner till 0,64 så borde jag flytta 1 decimalsteg här. Den borde alltså vara 0,8. Därför 0,8 gånger sig själv är faktiskt 0,64. Vi kan till och med slå den här. Och se att roten 0,64 är 0,8. Och jag kan ta 0,8 gånger sig själv. Det gör man så. Och vi får tillbaka denna. Men nu kommer något spännande. Då tänker någon, ja men 640 då, som har samma sifferföljd som det här. Har inte den roten någonting med 8 att göra? Och det visar sig, nej, det har den ju inte. Och vi slår 640 och så tittar vi på roten nu. Och den går då inte jämnt ut, utan vi ser att vi får ungefär lika med, kommer det att bli här. Säger vi 25,298, så kommer lite annat krafts efter också. Om jag tar 25,298 eller det som står här och gånger sig själv, så ser vi att miniräknaren får fram i stort sett 640 men med lite avrundat värde. Då borde det vara så enligt vad vi har sagt nu att om jag nu tar roten ur 6,4 som ligger mellan 64 och 0,64 så är det 2 decimalsteg där dit. Alltså borde den här roten få samma sifferföljd som den. Och om ni inte tror mig så ska vi ta och titta på det här. Så ser man, hopps, där kom den, ja. 2,5298. Och jag kan se att, ja, naturligtvis samma sifferföljd återigen med 2 decimalstegs förflyttning från 640 till 6,4 så får vi samma tillbaka. Och skulle jag händelsevis roa mig med att gå ner och titta på 0,064 som är den som kommer närmast efter här, så ska den ha samma sifferföljd som den, för då har vi flyttat 2 steg igen och vi tar 0,064 och så drar vi roten ur den och ser att ja, naturligtvis ungefär lika med 0,25 298 och lite annat krafts efteråt här. Så här kan man se att när man har samma sifferföljd 6,4 hela vägen här, så kommer vartannat decimalsteg att återfå samma sifferföljd och vartannat decimalsteg lika så. Den ena i det här fallet var jämn och den andra var ojämn, men man kan i väldigt många fall få någonting som alltid är ojämnt. Men i princip så funkar det så här, och vi ska se om vi kanske kan titta på ett exempel till. Men nu bryter vi ett litet tag här.